Välkommen till Bibelfrågan som kommer från Radio Adventkyrkan. Ja, vi hoppas att du ska finna att Bibeln har många svar som hjälper oss i livet. Om vi klarar av att svara på allt, det är väl en annan fråga, men vi försöker finna fram till vad bibelordet kan ha att ge oss. Idag har vi en ganska stor fråga som vi gott kan återkomma till i något annat program. Den handlar om vår bild av Gud. Man hör ofta två motsatta saker om Gud är frågan. Antingen är han sträng, elak, grym och en Gud som inte bryr sig. Eller så är han kärleksfull, vidsynt, har en öppen famn, älskar alla människor och så vidare. Så vad är han då? Finns det flera olika bilder av Gud? Jag har uppfattat att han är mer sträng i Gamla testamentet och mer kärleksfull i Nya testamentet. Stämmer det? Varför är det sådan skillnad i så fall? Ja, nog är det många som har undrat över de här frågorna genom tiderna. I Gamla testamentet är det ju också mycket om krig och också sådana krig som Gud själv understödde. Berättelsen om Jerikos murar som faller är väl knappast en söndagsskolsberättelse om man ska se till allt lidande och död. Och kung David menade ju att Gud hade gett honom kraften att strida. Han klagar dessutom bittert på dem som hatar och förföljer honom, men ser sitt eget hat som rättfärdigt. Och så förflyttar vi oss till evangelierna, och där har vi Jesu budskap om att övervinna det onda med det goda, att be för dem som förföljer dig, att förlåta istället för att hämnas. Två världar, eller? Ja, låt oss börja med att läsa lite ifrån Johannes evangeliet där Jesus säger i 14:7. Om ni har lärt känna mig ska ni också lära känna min fader. Ni känner honom redan nu och ni har sett honom. Filippus sa, herre, visa oss fadern, det är nog för oss. Jesus svarar, så länge har jag varit tillsammans med er och ändå känner du mig inte, Filippus. Den som har sett mig har sett fadern. Gång på gång kommer det sedan i Johannes evangelium. Jag och fadern är ett. Så Jesus och fadern, de är verkligen ett. Man kan alltså förstå hur den Gud, fadern, är genom att se hur den Jesus, sonen, är. Jesus säger att de är lika. I Nya testamentet poängteras det också att det var Jesus som gick med folket genom ökenvandringen. Ja, redan vid skapelsen så blev allt till genom ordet, och det ordet är Jesus själv. Allt blev till genom Jesus. Det vi ser är en mycket, mycket stark enhet mellan Jesus och Gud Fadern. Och med det egentligen också mellan Gamla testamentet och Nya testamentet. Tänk på hur du i Gamla testamentet har 10 Guds bud som Mose fick på Sinai berg. Men Jesus förklarar budens djup och värde i sin så kallade bergspredikan. Men då borde ju det inte vara så stor skillnad på Gamla och Nya testamentets bild av Gud. Och på ett sätt är det inte heller det. För det första, Gud bevisar sin omsorg på olika sätt genom att rädda både individer och sitt folk från olika faror, både i Gamla och Nya testamentet. För det andra, Gud är kärlek. Han förlåter oss gång på gång våra synder. Så även David kunde be i psalm 51, skapa i mig Gud ett rent hjärta och ge mig på nytt en frimodig ande. Och för det tredje så kan vi ju se att samtidigt kan man säga att Gud har sina normer som vi måste ta konsekvenserna av om vi överträder dem. Jesus säger att om vi älskar honom så håller vi hans bud, och han säger att de buden är inte tunga. Det finns en bild av Gud som är lika i både Gamla testamentet och Nya testamentet. Och det kunde vi ju på ett sätt förvänta oss, för det är ju samma Gud. Ändå så kan vi se
skillnader. För det gör ju faktiskt en stor skillnad, detta att Jesus kom till jorden. Utan den kristna påskens budskap om försoning och rening genom Jesus, hans död och uppståndelse, så ser Paulus klart och tydligt att tron är helt meningslös. I första Korinterna, det 15 kapitlet, vers 17 framåt. Men om Kristus inte har uppstått, då är er tro meningslös och ni är ännu kvar i era synder. Det är också de som har avlidit i tron på Kristus förlorade. Gäller vårt hopp till Kristus bara detta livet, då är vi de mest ömkansvärda bland människor. Men nu har Kristus uppstått från de döda som den första av de avlidna. Så påskens budskap är ju att Gud själv genom sin son Jesus kom som den messias som Gamla testamentets löften talat om. Jesus dog för våra synder, precis som fåret som offrades i templet för synderna under Gamla testamentets tid. Och den symbolen hade nu blivit verklighet och offren kunde upphöra. Så låt oss konstatera, för det första, att bilden av Gud blev mycket tydligare genom Jesus. Han kom ju också för att visa på vem Gud verkligen var. För han sa, så älskade Gud världen att han gav den sin enda son. Det kan säkert inte upprepas för mycket. Samtidigt så kan vi konstatera att Jesus ofta återkom till den slutliga domen över synd och syndare. Och det är inte så konstigt. För att nåden ska ha någon som helst mening, så kan ingen av oss undvika att synden också har sina resultat. För det andra, finns det då inte en sån bild i Gamla testamentet också om en kärleksfull Gud? Jo då. Ta till exempel redan berättelsen om hur Mose får möta Gud uppe på berget. Det står inte mycket av vad det var han såg egentligen. Mose var tydligen dålig journalist just här. Men han hör orden. Andra Mosebok 34:6. Och Herren gick förbi honom och ropade, Herren, Herren, en barmhärtig och nådig Gud, sen till vrede och rik på kärlek och trofasthet. Han håller fast vid sin kärlek mot tusenden. Han förlåter synd och skuld och brist, men lämnar inte den skyldige ostraffad, utan låter straffet för fädernas skuld drabba barn och barnbarn in till tredje och fjärde led. Ja, du kan se samma budskap, nåd och dom. Så bilden av Gud är ett både och. Hans principer står fast samtidigt som han vill oss så oändligt väl. Sen är det ju viktigt att vi har ett gamla och ett nya testamente. Vi kunde också säga ett gammalt och nytt förbund. I nattvarden, som är den kristna fortsättningen på påsken, så säger Jesus när han sänder runt vinet, vi kan läsa i Lukas 22:20, denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för er. I Hebreerbrevet återkommer det flera gånger att det nya förbundet med Jesus var så mycket bättre, Hebreerna 7:22. Hur överlägset det förbund är som Jesus har gått i god för. Eller 8:6-7, han förmedlar ett bättre förbund. Ja, vi kan inte blunda för att det faktiskt är en skillnad mellan Gamla testamentet och Nya testamentet. Men vilken är då den stora skillnaden mellan de här båda förbunden? I Gamla testamentet var Guds folk kopplat till ett land, ett stycke mark. För att det löftet skulle kunna uppfyllas så förs också striden för detta på ett fysiskt plan. Och med det följde krigen och kampen för det land som Gud hade gett dem.
När vi sedan kommer in i det nya förbundet med Jesus Kristus så är situationen en helt annan. Jesus poängterar när han stod inför Pilatus, Johannes 18:36, mitt rike hör inte till denna världen. Om mitt rike hörde till denna världen hade mina följeslagare kämpat för att jag inte skulle bli utlämnat åt judarna. Men nu är mitt rike av annat slag. Och den tanken är genomgående i Nya testamentet. Guds rike är utan synliga gränser. Det finns överallt. Och han har räddat oss ur mörkrets välde och fört oss in i sin älskade sons rike. Det är helt utan nationella gränser. Han säger i Kolosserna vidare, nu är ingen längre jud eller grek, slav eller fri, man eller kvinna. Alla är ni ett i Kristus Jesus. Vi måste naturligtvis konstatera att i och med att synden kom in i världen så är det inte en perfekt värld som vi lever i. Mycket som händer är inte alls efter Guds vilja. Även det som berättas om i Bibeln visar på samma sak. Mycket av det våld som beskrivs, det är ju ett resultat av den situationen att synden har kommit in. Men kom ihåg, Guds rike idag, det är byggt på de principer som evangelierna och hela Nya testamentet ger oss. Men även det har sina brister. Kommer du ihåg? Det kallades för ett bättre förbund. Det fullkomliga, ja, förstår du, det får vi faktiskt vänta på ett tag till. Ända tills Jesus kommer tillbaka. Men håll ut bara. Så visst finns det skillnad mellan gamla och nya testamentet. Men vi lever ju i det bättre förbundet som Jesus har gett oss. Och jag hoppas att du aldrig någonsin ska sluta att hålla ut tills just Jesus kommer tillbaka. Ja, nu ser det ut som vi inte hinner så mycket mer idag, tyvärr. Men jag får väl säga som jag sa nyligen, håll ut. För det kommer ju fler frågor och fler svar. Och hit till Radio Adventkyrkan som du nu har lyssnat på i Adventkyrkan så kan du ringa in och ställa dina frågor eller om du vill ha något program eller någon undran som du har så ringer du på 031 711 11 99 031 711 11 99 och adressen hit är Radio Adventkyrkan Norra Allégatan 6, 413-01, Göteborg. Ja, naturligtvis så kan du ju också mejla hit till Radio Adventkyrkan. Och då skriver du Radio Adventkyrkan i ett ord. Alltså Radio Adventkyrkan, snabela, telia.com. Och så kan du meddela vad du har lust att säga till oss och gärna en ny bibelfrågan för vi försöker att få med så mycket vi kan av det. Så har du alltså nu lyssnat på Radio Adventkyrkan och jag heter Hans Gille och Adventkyrkans gudstjänster de är på lördagar klockan 11:30. Och det är alltså på Norra Allégatan 6, nära Järntorget. Så välkommen hit och välkommen med dina frågor. Och Gud välsigne dig. Den här sändningen är från Radio Adventkyrkan och jag heter Hans Gille.